Pojkar och flickor, hur är läget? Jugas heter jag. Vloggen heter det. Vlogg. Vlogg. Mm. Hej Micke. Hej Jörgen. Välkommen till vloggen. Tack Jörgen. Något du vill säga? Nej. Allt är bra. Bara bra med mig. Tycker du att det är lite irriterande? Nej. Nej. Inte? Mm-mm. Tyckte du att du gjorde ett bra jobb sist i vloggen? Jag har inte sett det. Har du inte gjort den? Nej. Som du är med? Nej. Vadå? Jag har inte gjort det bara. Ser du inte vilken roligt ansikte du får? Nej, men sådär ser jag jämnt ut. Va? Sådär ser jag jämnt ut. Nej. Jo. Jag är lite rund i ansiktet. Nej. Fan, du är den smalaste jag har sett någon gång. Du är som en bindsmål. Du är fan smalare än Danny i ansiktet. Ja. Men det är som när fetton går ner i vikt, vet du, då ser han smalare ut. Synvilla. Tror att det hörs? Jag vet inte, ska jag prova? Ja, hur då? Prata. Ja, men det gör vi ju ändå. Ja, tror att det hörs då? I don't know. Ska kolla? Nej. Det är ingen skillnad ändå. Eller har du tänkt att flytta på den så? Vad sa du? Har du tänkt att flytta på den så, om vi inte hörs? Du får prata högre. Jaha! Jag tänkte mer för vinden. Alltså vinden? Att vinden blåste. Jag tror hunden täcker upp det. Nej, ja, vinden. Ja. Eller? Härifrån kanske. Ja. Därifrån kanske vinden kommer. Ja. Eller bakifrån. Men den ligger så bra. Den ligger österifrån tror jag. Vänta, öster vind. Därifrån. Kommer ju därifrån vinden. Ja, det gör. Tack för maten. Tack för sällskapet. Så lite så. Du vet, nu har jag kommit ner två gånger till dig. Ja. Inom loppet av en vecka. Men det här räknas ju inte. Jo. Nej. Jo. Nej. Ja, okej, men då kan du komma upp och käka middag med mig nästa helg. Kan du åka på kameran, räknas inte det heller. Ja, precis. Men jag kör bara sådana gånger som räknas. Mm. Jag kör bara sådana. Har du varit funktionärschef? Ja, PRO har haft årsmöte tror jag. Årsmöte. Inte lite sent årsmöte så här. Allvarsmöte kanske. Jag kan bara vara lite skrivet som möte. Vi kan fråga. Vad tror du blir för färg på det där huset? Samma som det där, typ nå. Vad är det? Det här är något. Nej, jo, nej, inte det, men två hus ner. Det vore ju jäkligt fint. Jag tror det blir det på det där. Kanske inte. Då ska vi bygga någon våning på Sigma också. Kom det? Vad ska det bli där då? Affären? Nej, mer bostäder. Ja. Bostadsbrist. Ja, just det. Det såg jag på vloggen igår. Här var ju första. Det är ju borta nu. Mm. Hur många liter har de tagit ur dig? Det var bara två rör den här gången. Men de vill ha tom i alla fall. Men alltså egentligen så tar de ju här uppe. Ja. Och tydligen, fast det känns ju... Alltså här uppe ska ju inte göra lika ont som här. Nej. Här gör det ondare. Ja. Men det är tydligen lättare att ta här. Men de tar alltid här för att det är... Alltså, gör mindre ont. Ja, precis. Mm. Men jag sa att jag vill inte att de ska ta här. Varför det? Kanske jag ångrar nu. Vad vill du ta där för? Nej, men för att de har här... Lyckas aldrig? Nej, de stackar det 100 gånger. Jaha. Shit vad det blåser. The wind is blowing. Det här tror jag inte kameran fixar, tror du? Jo, det tror jag. Tror du det? Jag tror den ligger så pass i lä mellan benen på hunden. Ja, men så här, grenen. Ja, men det är ju två, vet du. Ena sitter där och kommer bakifrån. Ja, i och för sig då. Oj. Får jag lite skitnär? Ska du skita igen? Jag tror det. Men skett du inte sist då? Jo. Jag vet inte vad då. Det var två toaletter. En rakt fram och en till höger. Ja. Den rakt fram var låst. Ja. Tar den till höger. Tror du inte den där fulla alkisen satt där inne på toaletten och dörren olåst? Nej, hur gick det in på han? Ja. Shit. Vad sa han? Han gjorde så här. Gjorde han så? Shit, vad dåligt.
Oj, var du, stängde du eller? Ja, stängde du. Eller gick du in och sa? Ja, gick in. Ja, jag skiter i hand på att det sa. Mm. Jag precis åt den andra toaletten leder i alla fall. Ja, det var, men det var två stycken. Mm, det var två. Bägge var upptagna tydligen. Men kände du på den som var låst först eller? Nej, jag såg att den var låst. Ja, den var sån här röd. Den högra såg jag, den var inte låst. Men tänkte, den var upptagen. Då tänkte jag, då kör du på den. Jag tar den. Vad pinsamt. Var det han, den där finska? Jag vet inte, det var han som gick ut och satt så rakt och störde honom. Ja. Ja. Var han finne han? Ja, han gick ut. Ja. Nej, du såg, han var nog ingen finne. Nej, men då var han med. Eller det var inte han som satt ute när vi kom där? Nej, nej. Han gick ut och satt sig med honom när han restaurang. Eller var han kyparen eller vad han är. Han serverade. Ja. Kom ut och tog henne därifrån. Han sa Finland. Finland, Russia. Zero. Ah. Three. One, two, three, zero. Tittar du på honken i söndags? Nej, lite grann bara. Nej, ingenting alls förresten. Eller jo, lite grann, för jag kollade på en livestream, men den var så dålig så jag hoppade. Ställde på bossen på tvn. Nej, men nu ska jag berätta varför jag inte kollar på tvn. Mm. Med hockeyn. Mm. Jag brukar kolla på datorn med allting annat, men med hockeyn. Mm. Så beror det på att jag har ingen tv-kanaler. Har du inte? Nej, det, jag tror att det är antingen så har sladden åkt ur någonstans på vägen. Men du provar sökt dem bara? Jo, uh-huh. Jag hittar ingenting. Men och sladden sitter i tvn. Den gör det? Ja. Det är så långt jag har kommit i din... Men jag kommer inte längre. Sladden försvinner ju under. Under? Under allting. Ja, jo, men det går inte. Jo, det går om du vill. Ja, men då ska man fan ha dyksvärt eller någonting. Simple as can